Det bästa med att jobba i hemtjänsten, det är ju att man får träffa så många olika människor och flera olika hem. Man får vara som en liten kameleon. Det händer saker hela tiden. Man planerar, man gör och så man reflekterar och så det blir aldrig tråkigt. Ja, en vanlig arbetsdag så det börjar att man kommer till kontoret och ta fram sin telefon och titta på planeringen. Vad ska jag göra idag? Och sen tar man antingen en cykeltur eller har man en biltur. Ja. Man kan ju tro att det kanske är ensamt att sitta i en bil hela dagen själv. Men det är faktiskt ganska skönt tycker jag. Även om jag åker bil och kanske har 3 brukare som är långt ute i skogen. Så det är ju en tid för mig att reflektera och ja, tiden går jättefort. Så man har ju alltid kollegorna, vi är 7 som går ut varje morgon. Och så kan man väl ringa till sina kollegor och undra hur går det, behöver du hjälp med någonting idag eller? Och sen har man ju alltid brukarna att prata med så att man blir inte ensam så. Jag upplever mig aldrig ensam. Nej, faktiskt. Man känner sig väldigt välkommen liksom, varje gång när man går in till någon vårdtagare. Alltså vi blir ju nästan som deras familj. Vissa har ju inga andra besök än bara vi. Och du sjunger ju alltid också. Ja, det är lite extra.